look down the carpet, you can see there's a lot of activity. They're just about to close the carpet because it's almost time for the celebrities to start to get here. It's a very busy carpet. I feel like more so than we've seen in the last few years here. But the weather's cooperating, and they have started saying they're going to close down the carpet to get ready for the show. And it will be a different show since there's not going to be a host. So there's a lot of questions about how this is going to go down. One thing we do know is that Bohemian Rhapsody is up for the movie, but Queen will actually open up the show with Adam Lambert singing the lead with them. So that's one thing we know. How the rest of the show goes, well, everyone's waiting to find that out, Ellen. And please tell us, what movies are front runners to win the most prestigious categories? Well, you know what? All along, before award season began, everyone thought it was going to be about A Star Is Born. That was the big one with Bradley Cooper and Lady Gaga. But as award season has played out, it hasn't really gone their way. So now it seems the movie to beat is Roma, which is a big deal for a couple of reasons. A, it would be the first foreign language film to win that category, and it would be the first film put out by Netflix to get Best Picture. Also, the director, Alfonso Cuarón, also is really likely at this point to win. So everyone will be watching to see if Roma does go ahead and sweep. But if you look at the Guild Awards, the different awards of the different people in the industry, different winners have taken this award home all season long. So that's why it's not clear exactly who the front runner is at this point, Ellen. And can we expect any surprises tonight? Oh, there's always surprises at the Oscars. And since we don't know, there's no host, there's probably going to be a lot of surprises in that one. I think the moments that everyone really looks for when watching the Oscars are those speeches, those heartfelt, just passionate speeches in the moment. That's where we find most of our moments at the Oscars, and that's what I think many people will be looking for tonight. And as we know, Roma could make history, being the first foreign language movie to actually win the Oscar for Best Picture. Also, it's the first Netflix film ever to be nominated for that category. How has Roma been received amongst the American audience? Well, you know, it's not a movie that, when you look at it from the outside, is necessarily political. But in the climate that we have here in the United States, with building the wall and also the talk with President Trump about stopping the border, there are some tie-ins. And a lot of people have loved this movie. It's also beautifully shot. It's a dramatic film. It's in black and white. And that has resonated with a lot of movies. But I have to tell you, a lot of the movies right now have a lot of that sort of overriding feeling. Green Book also seems to play into it, even though it's a book, it's a movie that takes place back in America's history, it still plays into that. And then Black Klansman as well, taking a look at the cultural dynamics that have happened here in the United States. Right, thank you so much, Stephanie Lam, once again at CNN for joining us here at Expressen TV. Ja, och nu så är vi tillbaka i studion med Maria Brander, vår filmexpert. Börjar med en öppen fråga. Vad kan man förvänta sig ikväll? Ja, vad kan man förvänta sig? Ingen aning. Vi har inte ens en värd eller programledare som ska leda det här. Så att det kan ju gå precis hur som helst. Om vi tar oss igenom lite grann filmerna då. Det är väldigt mycket att prata om här, skulle jag säga. Men vi börjar lite i den änden. Vilka titlar ska man ha mest koll på, tycker du? Ja, men de som leder nomineringsligan, det är ju då dels Roma, den här Netflix-filmen av Alfonso Cuarón, men vi har också The Favourite, ett ståtligt kostymdrama, och båda de här filmerna har 10 nomineringar var och tillhör de som har fått absolut bäst recensioner under året, så de måste man verkligen ha koll på. Men sen har vi de här andra, kanske lite mer publika titlarna som drar större publik, och vi har A Star Is Born såklart med Lady Gaga och Bradley Cooper som fått mycket uppmärksamhet även bortom bioduken, och vi har även kanske också då en film som Black Panther som är den första superhjälte eller Marvel-filmen som är faktiskt nominerad till bästa film. Det känns som att det är en intressant mix av filmer i år, eller? Ja, det är väldigt stor spännvidd. Man kan väl nästan inte säga att det har varit så stor spännvidd, för man tar Roma som en icke-engelskspråkig film. Det är visserligen en Netflix-film, men det här är ju ganska, det är svartvitt och ett annat tempo och kanske lite initialt svårare film, medan det också finns liksom ren och skär underhållning som Black Panther och
A Star Is Born. Så otroligt spännande. Hur tror du att det kom, eller varför tror du att det är så att det har varit väldigt brett det här året? Ja, men man har börjat försöka förändra lite. Det är möjligt att det här på något sätt återspeglar hela det stora förändringsarbetet som man har satt igång inom akademin under de senaste åren. Och då kanske det är lättare att öppna upp för att man provar och släpper in lite nytt, både vad beträffar regissörer och genrer. Så att det sånt kan säkert påverka. Mm. Det här är ju den 91:a Oscarsgalan, så många där hemma har säkert ganska bra koll vid det här laget. Men för de som inte vet, vilka kategorier är det man ska hålla koll på ikväll? Ja, men de tar ju den i den ordningen såklart traditionellt, att det är de största kategorierna som kommer sist och de som folk bryr sig mest om. Det brukar ju vara bästa film, bästa regi och såklart de stjärnbestödda skådespelarklasserna. Men sen från svenskt håll så har vi lite fler intressen också. Vi måste ju titta hur det kommer gå för Ludwig Göransson som är nominerad för bästa musik till just Black Panther, men också då Göran Lundström som är nominerad för sminket till svenska filmen Gräns. Mm. Och sen kanske kika lite extra på Glenn Close som då är sjunde gången gill tror jag det är som att hon är nominerad. Hon har fortfarande aldrig vunnit en Oscar och nu är det dags för en nästan halvsvenska får man säga. Man vill ta i lite filmen The Wife. Ja, men jag tycker det ändå. Det är härligt när man såg den filmen och de som har sett den känner kanske igen det. Att man blir nästan lite stolt när man ser Stockholm där. Ja, man blir det. Man sitter där och känner sig lite så här fånigt lokalpatriotisk hela tiden. Åh, titta där sitter. Åh, där var en svensk skådespelare som jag skymtade lite i suddigt. Sen är det ju såklart svenskar som är med som har riktiga, lite större roller också, men det är ju svensk klipp och foto och såklart då regi med Björn Runge, så att jag tycker gott att vi kan kalla den nästan svensk. Ja, men eller hur? Men vad betyder det för svensk filmindustri att man får vara med lite på ett hörn ibland? Jo, men det betyder såklart mycket. Sen har jag förstått det som att från början så var kanske svensk filmindustri inte så här jätteintresserade av just den här filmen. Det finns svenska producenter till filmen också, men den är ju till exempel inte inspelad i Sverige för att det finansieringen föll här, utan den blev inspelad i Skottland istället. Så att därför har de ju fått bygga upp Sverige i Skottland till stora delar. Alltså. Men vissa scener tror jag, de är tagna i Sverige, men det mesta är faktiskt inspelat i Skottland. Mm. Men de svenska som är nominerade ikväll då, vad tror du om deras chanser? Jo, men jag tror att det ser bra ut. Ludwig Göransson är väl en av de mest tippade faktiskt. Mm. Jag tror han har störst konkurrens från filmen If Beale Street Could Talk. Sen bästa hår och smink, jag tycker det brukar vara väldigt svårt att tippa den kategorin, men det kanske lutar lite mer åt Vice där ändå, för det är väl de här förvandlingsnumren som är så lätta att imponera av. Man har ju förvandlat då Christian Bale till politiken Dick Cheney, så att ja, svårt att säga. Men Glenn Close, om vi nu ska kalla det en svensk fan, så hon är väl helt klart en stor favorit. Ja, jag tycker vi kallar det för en svensk. Ja, det gör vi. Vi får se hur det går helt enkelt. Och nu ska vi kika tillbaka lite på Oscarsgalans historia. För vår reporter Johanna Bond har grävt i arkivet och plockat fram de filmer som fått flest nomineringar. Den klassiska Oscarsstatyetten delades ut för första gången år 1929. Så sedan dess har det ju blivit tusentals nomineringar. Och därför finns det också en hel del spektakulära Oscarsrekord att prata om. Och en man som väl har haft en ganska stor del i de flestas barndom, Walt Disney. Han har vunnit priset hela 22 gånger och varit nominerad inte mindre än 59 gånger. Och den skådespelare som nominerats allra flest gånger, det är ingen mindre än den ABBA-sjungande Meryl Streep. Och även om hon inte vann just för Mamma Mia-filmerna så har hon 21 nomineringar på sitt CV. Hon slog sitt eget rekord senast förra året när hon var nominerad för filmen The Post. Och i tre av de här fallen så har hon fått gått hem med statyetten. Woody Allen, han har ett lite speciellt rekord i sammanhanget, för han är nämligen den enda som aldrig har kommit för att hämta sitt pris. Han har vunnit statyetten 4 gånger, men alltså aldrig dykt upp på galan för att ta emot priset. Men 2002, då gick han på galan, men då var han inte ens nominerad.
Genom tiderna så har tre filmer tillsammans rekordet på flest vinster. För 1959 då vann filmen Ben-Hur i 11 av kategorierna. Och 1997 då gillade juryn verkligen när Kate Winslet och Leonardo DiCaprio var kära på ett sjunkande skepp. För Titanic gjorde samma bedrift. Och 2003 då vann Sagan om ringen, Sagan om konungens återkomst i exakt 11 av kategorierna. Och för Sagan om ringen så var det här också en liten extra bedrift, för den filmen vann nämligen i samtliga kategorier som den var nominerad i. Bland de icke-engelskspråkiga filmerna så är det faktiskt en svensk klassiker som har rekordet av flest vinster. För Ingmar Bergmans familjedrama Fanny och Alexander vann 4 Oscars 1982. Men Bergman delar rekordet med den kinesiska filmen Crouching Tiger, Hidden Dragon som hade samma vinstlycka år 2000. Ja, och inför kvällens gala så har filmstjärnornas fans redan börjat samlas utanför Dolby Theater i LA. Men det hänger mycket förväntan i luften, samtidigt som en del menar att årets gala inte kommer bli som den brukar. I'm disappointed there's no host. I understand that was a big deal for Kevin Hart, who decided to give up his opportunity to do that. So kind of seeing how they're going to wing it this way, you know, without a host, and how they're going to present and execute without a host. But do you think it's going to make a big difference? I do. I do think it's going to make a big difference. But knowing Hollywood the way they do, they're going to find a way to execute without the host and still present it well. I work in the industry, so it's an interesting time. So what will be the highlights this year, do you think? I mean, I hope Roma wins for Best Cinematography. That was the movie that really blew me away this year. I think it's my first time, so I would like to see the famous. I hope I can see today some of the stars. And I just want to have this experience. So who would you be most interested in seeing today? I think Glenn Close and Yalitza, the Mexican that is nominated for Roma movie. Yeah, for the Roma movie. So I'm very enjoying the TV, so I'm coming in person here. So it's for me, I'm very excited. So what are you going to do? Are you just going to hang around here and wait for the celebrities to come? Oh, I hope so. I look my favorite. I think coming Eugenio Derbez, Sofia Vergara, I hope. And I'm coming for a support like Roma movie. And of course, I'm waiting for Yalitza. Any particular celebrity you would like to see today? Idris Elba. I think he's very nice looking. He presents well, so I like to see him out there. Gabrielle Union. All right. Sexy. Mycket höga förväntningar utanför Dolby Theater. Och nu så ska vi få en kort nyhetsuppdatering av min kollega Anton Gymark ute på Expressen-redaktionen. Ja, men absolut, det ska ni få. Strax fortsätter såklart sändningarna om och inför den stora Oscarsgalan, men först ett par nyheter ifrån Expressen. Sverige ska inte hjälpa personer som anslutit sig till IS att komma tillbaka till Sverige. Det uppger statsminister Stefan Löfven för TT. Vi har varit väldigt tydliga med det, det säger Löfven till Nyhetsbyrån. Löfven menar också att de som valt att ansluta sig till IS gått emot utrikesdepartementets rekommendationer. Samtidigt öppnar statsministern för att hjälpa barn till IS-anhängare. Han tycker inte heller att IS-anhängare ska fråntas sitt svenska medborgarskap. Det strider mot internationell rätt, det säger Löfven till TT. Och så väder. Nu drar stormen Mats in över norra Sverige. SMHI har utfärdat klass 2-varningar för storm och stormbyar i halva Sverige, mitt i sportlovstrafiken alltså. Stora delar av Norrland kommer att drabbas av mycket hårt väder. Räddningstjänsten varnar för folk att inte ge sig ut i vädret, det rapporterar P4 Västernorrland. Med anledning av klass 2-varning med befarat hårt väder i hela region Nord med undantag för kustområdet i Norrbotten och Västerbotten så har polisen ställt fjällräddningsorganisationen i beredskap. Och så sport, för Stina Nilsson har nu alltså äntligen tagit det där VM-guldet som hon saknat i sin medaljsamling.
Nilsson fick ta emot medaljen på ceremonin i Seefeld i Österrike under söndagskvällen. Tillsammans med Maja Dahlqvist följde hon upp silvret i den individuella sprinten med seger i lagsprinten på söndagen. Efter att ha skadat sig tätt in på VM var Nilssons medverkan i VM länge osäker, men nu har svenskan alltså tagit sitt guld. Glädjande blågula skidnyheter där alltså. Med det lämnar vi nyhetsrapporteringen för nu och tar en kort paus. Se highlights från alla lopp under VM i Sportexpressen TV och på sportexpressen.se. Succén fortsätter. Ja, men det skulle du kunna säga. Det... Jag har haft väldigt mycket motgång här och nu måste vi vända på det. Så missa inga av de magiska ögonblicken under VM. Vi sänder live varje dag. Välkommen tillbaka hit till Expressen TV där vi nu värmer upp inför nattens stora händelse, Oscarsgalan i LA. Och jag har fortfarande med mig vår filmrecensent Maria Brander här i studion. Jag har också fått sällskap av två till, Eva von Bahr och Love Larsson här i studion. Och ni är ju maskörer, ni har varit nominerade till en Oscar 2 gånger. Berätta mer om de här filmerna som ni var nominerade för. Vi blev nominerade första gången för 100-åringen. Och sen så blev vi nominerade året därpå för En man som heter Ove. Mm. Och hur gick det till när ni fick reda på att ni var nominerade? Ja, men alltså man vet ju att man är med och tävlar. Mm. Så. Det är ju inte så att man liksom inte... Alltså man tittar, man vet ju när de ska annonsera. Mm. Och då sitter man ju uppkopplad och tittar. Och sen... Alltså det är ju liksom helt magi. Första året... Så känner man att det här kan ju liksom inte hända på något sätt. Mm. Andra året, då känner man igen, det här kan ju inte hända för vi var ju nominerade första året. Så att liksom man får vara glad om man tar sig till de 7. Men alltså det är magiskt. Det är liksom en jättestor grej. Mm. Och framförallt med svenska filmer. Mm. Och Love, vad kände du? Förväntade man sig det här? Man får ju redan, alltså det börjar gå som någon slags litet bass i vår bransch. Så man fick höra redan hösten innan folk som då tyckte att vi skulle söka med filmen. Mm. Och förutsättningen är att filmen har fått visad i USA, i LA och eller New York under en vecka. Sen skickar man in en bok på sitt jobb så att de ska se att man har gjort någonting. Och sen får man se om de börjar ta upp dem. Och då går igenom alla filmerna som har visats runt ett helt år. Det är ju runt 400. 50 filmer kanske. Och vi fick då reda på, då skickar man, sista gallringen är gjord, då får man ett brev, alla som jobbar på de här kanske 20-25 filmerna, att då vet man om att man är med i liksom racet. Och sen blir det röstning till en shortlist. Mm. Men det är häftigt. Men under själva arbetet med filmerna, tänker man att det finns en chans att vinna redan där? Nej. Nej, alltså det gör man inte. Vi kommer fortsätta prata med er alldeles strax. Men först så ska vi ut till Studio 2 igen. Där min kollega Vendela kommer att berätta om de mest minnesvärda klänningarna och outfitsen från Oscarsgalorna genom tiden. Ja, i natt eller närmare bestämt natten mellan söndag och måndag så är det dags för den 91:a upplagan av Oscarsgalan som då kommer att belöna filminsatser från 2018. Men just nu så ska vi titta på någonting helt annat, nämligen en tillbakablick på de mest minnesvärda klänningar och outfits som Oscarsgalan har erbjudit. Och vi rör oss direkt till 1987 med Cher som då dök upp med den här huvudbonaden av fjädrar som blev mycket uppmärksammad under just det året och som fortfarande då väcker minnen. Vidare har vi då 1999 med 2 personer som gjorde sig minnesvärda. Den första var ju då Celine Dion med denna omvända kostym från Christian Dior. Och... även Gwyneth Paltrow som dök upp i denna kreation från Ralph Lauren.
För att röra oss vidare till 2001 så har vi Björk som gjorde sig minnesvärd med denna svanklänning. Någonting som vi kanske inte tidigare har sett på Oscarsgalan. Och den här klänningen gjorde sig då omtalad bland modeeliten och anses idag vara ett framstående modemoment i akademins historia. Vidare till 2013 med Jennifer Lawrence som då dök upp i den här couture-klänningen från Dior. Under den här dagen så hade hon bara testat klänningen samma morgon som hon då bar den under kvällen. Det som är ihågkommet om just Jennifer Lawrence under 2013 är ju hur hon ramlade på väg upp till scenen när hon skulle ta emot sitt Oscarspris. Vi alla är ju mänskliga och sånt händer. Vi får hoppas att det inte händer någon i natt. Vidare till 2014 så har vi Lupita Nyong'o som dök upp i denna ljusblå kreation när hon klev ur limousinen. Den är ju då från Prada och accessoarerna som hon bar under kvällen var från Fred Leighton. Och för att röra oss ett år senare så har vi Jennifer Lopez, som dök upp i den här kreationen. En glittrig skapelse från Ellie Saab. Och till sist så har vi ju då vår svenska skådespelerska Alicia Vikander som dök upp i denna gula kreation från Louis Vuitton som då liknar Bells från Skönheten och odjurets klänning väldigt mycket. Ja, vi får se om nattens gäster kan leva upp till dessa minnesvärda klänningar och outfits. Många minnesvärda klänningar genom åren. Jag tackar Wendela Söderberg för det. Och jag är fortfarande med mina gäster här i studion. Jag tänkte fråga er, för ni har ju som sagt då varit nominerade 2 gånger till Oscars. Hur förbereder man sig när man sen ska åka dit och vara med på den här ceremonin? Man har fixat en klänning och en smoking. Just det är viktigt. Det är viktigt. Det har man med sig. Mm. Och sen, nej men sen så man tar det ändå. Alltså man försöker ju ta det lite sådär halv chill. Alltså man tar ett glas champagne när man åker dit. Man åker dit med, man måste hyra en limousin annars är det svårt att ta sig liksom in. Så det är inte så att man åker Uber dit precis. Mm. Och sen så går man på röda mattan. Den är otroligt stor. Så att det tar sin lilla tid att ta sig igenom den. Och sen så går man in. Man går inte in och sätter sig utan man går in. Man blir liksom anvisad ett ställe där det serveras olika drinkar och champagne eller vad man vill ha. Och sen går man in och sätter sig. Och sen sitter man där. Otroligt spännande att höra om det här tycker jag. Och vi ska ha tid att prata mer om det här. Men först så ska jag vända mig till min kollega Thomas Kvarnkullen som vi nu ska ha med oss direkt från LA. Thomas, berätta, du befinner dig vid Dolby Theater i LA nu och vad är det som händer där just nu? Jag står en liten bit ifrån Dolby Theater där ju galan kommer att hållas. Det är ganska mycket människor som har börjat samlas här runt omkring mig just nu. Inte just runt mig utan de är lite mer, de är mer nyfikna på annat, nämligen om de ska få se några av alla de kändisar som är på väg till Oscarsgalan. Det är ganska mycket avspärrningar här i området och det är inte så superlätt att komma nära Dolby Theater så att det är ganska många av de här fansen som förmodligen kommer att bli lite besvikna när de inte får en skymt av Hollywood-skådisarna som är på väg till galan som ju kommer att inledas om några timmar. Det kommer att vara stort fokus såklart på röda mattan när alla anländer för att se denna glamorösa tillställning tar sin början här under eftermiddagen lokaltid i Los Angeles. Ja, vi ser ju lite bakom dig här, det är avspärrningar och polisbilar och så vidare. Men berätta, på vilka mer sätt märker man att det är någonting stort på gång här? Okay.
De flesta här talar ju såklart om Oscarsgalan. Flera av de amerikanska medierna rapporterar allt mer nu också om hur förväntningarna ser ut. Det har varit ganska stort fokus på upplägget i år, som ju är lite speciellt. Det är första gången på 30 år som Oscarsgalan inte kommer ha någon värd, och många är såklart nyfikna på vad detta kommer att innebära. Och det här beror ju på att Kevin Hart, som skulle ha varit värd för Oscarsgalan i år, han hoppade av efter skandalrubrikerna kring hans homofobiska uttalanden tidigare, och man valde då att inte ersätta honom utan har istället valt en annan lösning. Det kommer att vara en lång rad kända människor som kommer dyka upp under galan, med någon riktig värd, någon riktig programledare för årets Academy Awards kommer inte att bli. Och det här är någonting som har tagit stor plats i snacket inför årets Oscarsgala. Tack så mycket för den rapporten, Thomas Kvarnkullen, alltså vår USA-korrespondent på plats i LA. Jag ska vända mig tillbaka till mina gäster nu, Eva von Bahr och Love Larsson, maskörer, och Maria Brander som är vår filmrecensent. Jag tänkte fråga dig, Maria, vilka har varit de största snackisarna runt årets Oscarsgala? Ja, men den absolut största har ju varit det här att det inte är någon programledare, och det har väl också att göra med att det var någonting, en debatt som aldrig tog slut någonstans, för det började ju med att de här Kevin Hart fick jobbet, och sen lyftes de här homofoba tweetsen upp, och sen så talades om att han kanske ändå skulle behålla jobbet, att han kunde be om ursäkt, och han vägrade be om ursäkt för det tyckte att han redan hade gjort det, och det liksom bara pågick, och sen så hoppade han av, och sen så satt han i någon talkshow med Ellen DeGeneres och hon försökte snacka in honom igen, och så har det hållit på. Och sen när det faktiskt blev ett faktum till slut, man tog det här beslutet att det inte skulle vara någon värd i år, då kom ju såklart oron över hur det ska funka, speciellt eftersom när det var så sist 1989, alltså 30 år sedan, så var det alltså total fiasko. Det var så? Ja, ja. Vad var det som hände? Ja, det fanns då någon tanke om att det här också skulle bäras då av olika shownummer. Sen var det ju 80-tal, så det var väldigt extravagant. Det flögs in 50 000 holländska tulpaner. Det liksom, eller miljoner tulpaner, tror jag. Så det var 50 000 så här små pärlor som skulle sys in i draperin. Och inte ens det kunde rädda det här. Alltså. Nej, för jag tror det började med något flummigt nummer med Rob Lowe, skådespelaren, som skulle göra något sorts snövit show. Och sen skulle det vara något så att man skulle få känslan av exklusiv klubb. De här kändisarna som var stora då, Demi Moore och Bruce Willis och Melanie Griffith, de skulle omkring och mingla, och ja, det blev total fiasko. Och jag tror att han som producerade, Alan Carr, han gjorde ingenting 10 år efter det här, och sen gick han bort i cancer. Ja. Så ni förstår. Eva och Love. På kvällens producent. Vi får se hur det går helt enkelt sen. Eva och Love, ni som faktiskt har varit där inne, hur är det att uppleva den här showen då? Alltså, man tycker ju, det ser så himla stort ut när man är på TV, alltså när man ser det på TV. Det är ju lite mindre när man väl sitter där. Alltså, då sitter man ju ganska så nära, man upplever det inte så stort. Och sen, men vad ska man säga, alltså hela det absolut största är ju när de läser upp ens namn. Och när man sitter där, så tänker man så, men herregud, alltså, jag är nominerad till en Oscar. Liksom. Precis, för allting känns ju som ett skämt egentligen, alltså från, från start till slut. Och man åker dit lite som en så här, alltså någon resa som folk gör när de är ungdomar. Mm. Alltså någon slags partyresa. För man tänker, det är once in a lifetime, det kommer inte hända. Ja, det är så glammigt alltså. Ja, men det är liksom, man tar det för vad det är. Man inser att man kommer inte vinna, för det kommer någon amerikansk film göra. Och man försöker bara ha kul som möjligt. Dricka en massa champagne och så. Och sen när de väl läser upp ens namn, att, och the nominees are, och så våra namn, och så ser man oss sminka Allan Karlsson i en svensk film. Ja, en liten konstig trailer i Thailand. Ett på morgonen. Det blir ju surrealistiskt, och då blir man lite rädd, för då fattar man att det här är på riktigt. Mm. Man kan inte, om man nu mot förmodan skulle vinna, så hade vi inget att säga. det är inte frågan. När ni satt där, hade ni förberett ett tacktal eller? Ja, men vi hade faktiskt inte gjort det första året. Mm. Alltså, då tävlar vi faktiskt mot Mad Max.
Och då visste man bara att det här kommer inte gå. Alltså det här går inte. Andra året så var ju En man som heter Ove också nominerad i kategorin bästa utländska film. Just det. Och då får man ju genast, allting handlar ju om att promota sin film. Och alltså en liten svensk film kan absolut inte mäta sig med Mad Max. Alltså de liksom promotade i månader med billboards och annonser och affischer. Så att det är ju svårt. Och, man ska också veta att av de 8000 som röstar så är det primärt skådisar är den största gruppen. Mm. Så att svårt att vinna. Alltså man visste det. Andra året hade vi ändå skrivit ett tal. Men det gick ju inte då heller. Nej, men vi trodde ju då att Star Trek skulle vinna. Då vann Suicide Squad. Ja, så det var väl kanske lite mer. Man vet aldrig. Man vet aldrig. Då måste jag fråga, får man fråga vad som stod i det där talet då? Vi kan dra det nu. Vad säger man liksom när man står där? Det var ju rätt kort alltså. Ja. För man känner ju, alltså vi vill ju gärna göra det så kort som möjligt så att man bara kan få hämta hem den där och bara kuta bakom scenen. Slippa musiken som börjar. Ja, det vill man inte vara med. Nej. Sen undrar man också, vart satt ni någonstans? Första året så satt man sitter på parkett och då blir man nerhämtad. Då kommer en studioman och hämtar ner en och hämtar en till logerna som är på sidan så att man ska ha lite närmare väg att gå om man vinner. Så då satt vi tillsammans med Mad Max och sen så går man bort till scenen. Och sen flyttar de en tillbaka till ens plats. Andra året satt vi mycket, mycket längre fram. Då satt vi liksom precis, alltså, så då kunde man bara, det var bara en trappa ner och gå och hämta. Så att vi satt precis, liksom, alla superkändisarna satt här och så satt vi där. Mm. Har ni pratat med någon kändis då? Nej, det blir också lite konstigt. Det är en konstig grej när man är där. Mm. Det är också inte en jätterolig fest. Så på det är roligare att gå på Guldbaggen än att gå på Oscarsgalan. För att man, alltså där känner man ju massa människor, där känner man alla och då är det fest och man festar med sina kompisar och sådär. På Oscarsgalan känner man ju typ ingen. Och det bästa med Oscarsgalan det är ju reklampausen, ja, för då kan man bästa. Gå ut till baren. Så ja. Och det gör ju alla, alltså hela tiden. Så att, då kommer alltså, någon och sätter vi, sig på en plats. När vi inte hade vunnit och första året gick vi ut till baren och då stod Christian Bale, han stod där hela. Ja. Hela galan. Sånt här är ju spännande att höra ur mig. Ja. Det är det här man vill veta. Nu ska vi vända oss ner till LA igen. Där vi har med oss Lina Engborg och Rifer Steg. De är regissör och skådespelare som har flyttat dit för att arbeta med film. Jag tänkte börja med att fråga er två. Berätta, varför valde ni att ta det här steget och flytta ner? Ska jag börja? Du börjar eftersom du har just flyttat hit. jag har inte varit här så länge. Jag har varit här från och till ett år. Jag valde att komma hit för att jag älskar film, vill skapa film och vill ha lite fler möjligheter än vad som finns i Sverige. Så det är min historia. Och du har en betydligt längre historia. Jag har en längre historia. Jag flyttade hit för 15 år sedan för att egentligen plugga film och teater. Och sen är på väg till Sverige egentligen nu. Så vi byter plats. Vi byter plats. Hur är det att bo och arbeta där om man tänker att det ska vara så otroligt glammigt? Det är inte glammigt. Jag skulle säga att Sverige är oftast en mycket mer bekväm arbetsmiljö. På det sättet att man har mer förutsägbara tider. Lite mer lagar och regler. Liksom i. Svenskar älskar ju regler så att det är väl det som är skillnaden. Det är väl lite svårare här med allt, eller? Du som har varit här och jobbat. Ja, jag vet inte om det... Ja, på ett sätt är det kanske svårare. Det händer, det finns alltid någonting att göra, så att säga. Det är alltid, man kan alltid hoppa på ett projekt. Någonstans kan man jobba. Många jobbar gratis och till väldigt låg lön. Ja. Ikväll är det ju, som vi vet, Oscarsgalan. Hur märker man av det nu i LA? Ja, vi försöker visa här den lilla avspärrningen bakom poliser och det är väldigt många poliser, väldigt mycket trafik. Jag vet inte om ni ser trafikstockningen bakom oss här, många som är irriterade och tutar. Hur länge har det varit avstängt i? Jag tror att det har varit avstängt nere på Sunset här och på Hollywood Boulevard i ungefär en vecka. Så det är lite irriterat, men också samtidigt lite skoj.
Bakom oss här så har vi ju våra favoritpoliser vi har pratat med, som har lovat att säga till oss ifall det kommer några fler kändisar. Vi står precis vid ingången till dit bakporten har vi hittat. Bakporten till Chinese Theater. Och vi såg exakt just nu Lady Gaga. Vi såg Lady Gaga köra in. Så det var ju stort. Hur såg hon ut? Vad hände? Berätta mer. Hon såg uttråkad ut. Hon såg väldigt uttråkad ut. Hon satt med fötterna på vad heter instrumentbrädan. Hon åkte förbi oss precis, hennes ruta var nervevad. Precis här bakom så såg vi henne. Vi var väl en meter ifrån kanske? Kanske så. Hon var liten, blond, uttråkad. Ungefär så. Spännande att höra ändå. Men hörni, ni som ändå har väldigt bra koll på film, har ni själva några förhandsfavoriter i de stora kategorierna ikväll? Ja, alltså jag vill ju inte säga Lady Gaga tyvärr. Jag tycker inte om den filmen. Men det finns en film som heter Roma som jag vet att alla har prisat. Har du sett Roma? Ja, jag har sett den. Den var väldigt, väldigt vacker. Den var annorlunda. Ja, lite långsam. Lite långsam, men sen hände det någonting. Scenen där på stranden som gjorde att jag helt plötsligt kände att jag... Det var okej, jag har suttit igenom det där. Ja, jag började gråta lite och kände att ja, men då var det värt att se den här filmen. Så jag tror att vi... Känner vi att vi båda satsar på den, eller? Jag gillar Bohemian Rhapsody också. Ja. Mm. Ja. Ja. Enough. Ja, tack så mycket för att ni var med oss direkt från LA alltså. Och ja, nu ska vi tillbaka här i studion och jag tänkte att vi ska prata lite mer film nu. Maria Brander, vår recensent. Det är ju mycket att ta sig igenom här ikväll som vi måste prata om. Men jag tänkte börja med att fråga, tv-sändningen här kring Oscarsgalan har ju tappat tittare de senaste åren. Hur arbetar man nu för att få tillbaka det här? Ja, det känns som att den strategi man har ägnat sig främst åt nu de senaste månaderna är väl att försöka röra om lite i kategorierna. Det kom ett förslag, tror jag, i höstas om att man skulle införa någonting som kanske skulle motsvara lite det vi redan har på Guldbaggen, ett form av publikens pris. Det skulle heta någonting som mest populära film, vilket inte alls föll i god jord. Det var många som kritiserade detta, filmredaktörer som tyckte lite som man brukar säga i Sverige att populära filmer, de har redan ett pris och det heter pengar. Jag tror bland annat att Rob Lowe var kritisk också, för han som gjorde bort sig 1989 i ett snövnummer. Så att då backade man kring det här. Man har inte helt tagit bort det, men man säger att det här är någonting man måste titta närmare på. Men det sägs att man har börjat utforska det just för att locka till sig mer tittare, för att det ska vara lite mer filmer som de faktiskt känner till och har sett på bio, och den vanliga publiken verkar vara väldigt positiv. Sen har man också jobbat på det här att försöka korta sändningstiden. Man tror att det kanske är alldeles för långt så att folk inte orkar titta. Och då var ju ett av förslagen som kom för inte alls länge sedan att det var fyra kategorier som då skulle delas ut i reklampauserna istället. Innan man kanske inte går och dricka i bar. Jag vet inte vad det är, för folk är sura. Det är ett stort problem. Det är ingenting. Det är mindre fint att göra. Då var det då, de som var på tal och det var ju foto, klipp, smink och kortfilm. Men där blev det också väldigt mycket debatt kring bland annat Alfonso Cuarón som då har regisserat Roma, men också Russell Crowe var en av dem som gick ut och uttalade sig om detta. Och nu tror jag att det landat i någon sorts kompromiss. De säger att de är tillbaka i kategorierna, men jag tror inte att de är det helt, utan att man liksom klipper in takttalen, något sånt, någon sån här halvlösning. Men det är väl några strategier man använder för att få tillbaka tittarna. Mm. Vad tror du man ser för att locka nya yngre tittare då? Vad ska man göra? Det lite kanske det har att göra med att de här stora galorna kanske inte riktigt får samma attraktionskraft längre. Det går ju kanske inte att funka lika bra med Guldbaggen heller. Det är lite nya tider, och om de inte lockas av Lady Gaga och Bradley Cooper så vet jag väl inte riktigt vad man ska göra. Då är det slut på idéer. Jag ställde ju den frågan till Lina och Ri här innan, och som jag måste ju fråga dig, har du några personliga favoriter?
Ja, jag har ju väl många. Jag gillar flera. Jag gillar Roma, jag gillar The Favourite. Men min egen favorit av dem som är nominerad för bästa film, det är faktiskt Black Clansman, även om jag kanske inte tror på den mest. För jag älskar verkligen den här järva mixen av väldigt tungt allvar och humor och kaxighet. Det är något jag imponeras av. Mm, den får man inte missa då helt enkelt. Men någonting som kan skrälla, vad tror du? Ja, jag får väl hoppas på att Bohemian Rhapsody inte skräller, för den är inte lika förtjust som den Golden Globe. Den har väl fått en del kritik för det? Ja, och det är väl lite så att nu är Golden Globe återspeglar ju inte helt då hur det går på Oscars, men det är väl en av de filmer som har fått sämst kritik någonsin nästan, tror jag, som har vunnit en Golden Globe. Och jag tillhör väl de som inte gillar den filmen heller, så att ja, vi får se hur det går. Sen vad som kan skrälla, det är ju det som ska bli spännande att se är väl faktiskt hur det går för Roma, för det har ju varit så här mycket snack där hur stort genombrott Netflix kan få och så, och i och med att det här knappt liksom kan räknas som en biopremiär, det är väl väldigt taktiskt att man lät den gå upp på ett antal biografer bara för att den skulle kvalificera sig till Oscar. Så vi får se var det landar. Spännande helt enkelt. Nu så ska vi få oss lite Oscars historia. Vår reporter Johanna Bond har nämligen grävt i arkiven och tagit fram de filmer som har fått flest nomineringar genom tiderna. Den klassiska Oscarsstatyetten delades ut för första gången år 1929. Så sedan dess har det ju blivit tusentals nomineringar. Och därför finns det också en hel del spektakulära Oscarsrekord att prata om. Och en man som väl har haft en ganska stor del i de flestas barndom, Walt Disney, han har vunnit priset hela 22 gånger och varit nominerad inte mindre än 59 gånger. Och den skådespelare som nominerats allra flest gånger, det är ingen mindre än den ABBA-sjungande Meryl Streep. Och även om hon inte vann just för Mamma Mia-filmerna så har hon 21 nomineringar på sitt CV. Hon slog sitt eget rekord senast förra året när hon var nominerad för filmen The Post. Och i tre av de här fallen så har hon fått gått hem med statuetten. Woody Allen, han har ett lite speciellt rekord i sammanhanget. För han är nämligen den enda som aldrig har kommit för att hämta sitt pris. Han har vunnit statuetten 4 gånger, men alltså aldrig dykt upp på galan för att ta emot priset. Men 2002, då gick han på galan, men då var han inte ens nominerad. Genom tiderna så har tre filmer tillsammans rekordet på flest vinster. För 1959 då vann filmen Ben-Hur i 11 av kategorierna. Och 1997, då gillade juryn verkligen när Kate Winslet och Leonardo DiCaprio var kära på ett sjunkande skepp. För Titanic gjorde samma bedrift. Och 2003, då vann Sagan om ringen, Sagan om konungens återkomst, i exakt 11 av kategorierna. Och för Sagan om ringen så var det här också en liten extra bedrift, för den filmen vann nämligen i samtliga kategorier som den var nominerad i. Bland de icke-engelskspråkiga filmerna så är det faktiskt en svensk klassiker som har rekordet av flest vinster. För Ingmar Bergmans familjedrama Fanny och Alexander vann 4 Oscars 1982. Men Bergman delar rekordet med den kinesiska filmen Crouching Tiger, Hidden Dragon som hade samma vinstlycka år 2000. Ja, och här i studion så gästas jag ju som sagt av vår filmrecensent Maria Brander, men också Eva von Bar och Love Larsson som är maskörer som faktiskt har varit nominerade själva till Oscars 2 gånger. Och nu så tänkte jag att vi ska kika lite på en av de filmer som ni har varit nominerade för, 100-åringen, hur det ser ut under arbetet med det här. Här ser vi en uppsnabbad version av hur det ser ut lite grann när man arbetar med sminket och sådär. Berätta lite, vad är det vi ser här? Jag ska säga, vi ser tre personer som är typ halvdöda. Det är sista inspelningsdagen. Det är så, ni kommer ihåg det här tyvärr. Jag kommer ihåg det var ett på natten. Kameran glider för att det var så varmt. Den sitter på spegeln, precis. Så den liksom håller på att glida av det liksom. Ja, jag tänkte att det var någon cool effekt där. Tyvärr inte, det var så mycket kondens överallt.
Ett på natten, vi sminkar Robert. Det tog 4,5 timmar varje gång. Mm. Och det här var det uppsnabbat till en halv minut. Mm. Ja, precis. Man undrar ju hur lång tid tar det här varje dag när man kommer till inspelningen. Alltså det tog 4,5 timme och det gick inte att göra det fortare. Nej. Så det var bara så. Och sen kan man, alla producenter är ju jätteglada för att kan ni göra det fortare, kan ni göra det fortare. Mm. Men vi kunde aldrig göra det fortare. Vi började på 5 kanske. Ja. 5,5. Fick mer än 4,5 så att det är liksom... Ah, herregud. Mer än 4 timmar per dag. Alltså. Jag har ju faktiskt intervjuat Robert Gustafsson för länge sedan när den här filmen kom. Och han berättade ju bland annat om att det var väldigt varmt att ha det på sig. Vad är de största utmaningarna här? Jag tror egentligen att den största utmaningen, det är klart alltså, för skådespelarens del så blir det en massa sådana saker, att det blir varmt och att de blir trötta och att det är jobbigt och så vidare. Men alltså, för vår del så är den största utmaningen att få publiken att köpa hela grejen. För det är ju trots allt en människa som är helt iklädd lösdelar i hela nyllet. Liksom. Så att, och om publiken inte köper det så sitter man ju bara hela tiden och rättar sig på det. Och det finns ju några sådana filmer som man har sett där de har gjort åldersmaskeringar eller den typen av större sminkningar som man inte köper. Och då, ja, då håller liksom det är svårt att göra någon äldre för att alla har ju referenser till det. Och det är det som gör att det blir oftast dåligt. Alltså för att alla kan tycka. Om det är en krokodil eller en utomjording så är det väldigt... Ja, då kan man, då inte har klaga man på det. För det är liksom, ja, det ska se ut så. Ja. Ja, det finns ju en del bra och dåliga exempel, ingen nämnd, ingen glömd. Men vad är det som utmärker en bra maskör då? Ja, men jag tror att vad som utmärker en bra maskering tror jag att är egentligen att man inte tänker på att det är en maskering. Alltså om inte uppdraget är att göra en krokodil eller en alien, då tänker man ju naturligtvis på det. Men alltså, när man gör sådana saker som vi gör, för vi gör ju primärt alltså åldersmaskeringar och den typen av grejer, då är ju liksom uppdraget att publiken inte ska känna att det finns där. Mm. Och om man lyckas med det så då har man gjort det bra. Ja. Vi ska prata ännu mer om det alldeles strax, men först så ska vi gå ut till min kollega Anton Gymark på Expressen-redaktionen som ska ge oss en kort nyhetsuppdatering. Ja, men tack så mycket för det, Ellen. Ja, som sagt, vi fortsätter Oscars-sändningen om och inför den stora galan i natt, alltså alldeles strax. Först några korta nyhetsuppdateringar från Expressen. Sverige ska inte hjälpa de personer som anslutit sig till IS att komma tillbaka till Sverige, det uppger statsminister Stefan Löfven för TT. Vi har varit väldigt tydliga med det, det säger Stefan Löfven till Nyhetsbyrån, och menar också att de som valt att ansluta sig till IS gått emot utrikesdepartementets rekommendationer om att inte resa till de platserna i världen. Samtidigt öppnar statsministern för att hjälpa barn till IS-anhängare. Löfven tycker inte heller att IS-anhängarna ska fråntas sitt svenska medborgarskap. Det strider mot internationell rätt, säger han till TT. Och det ständigt återkommande vintervädret fortsätter, för nu drar stormen Mats in över norra Sverige. SMHI har utfärdat klass 2-varningar för storm och stormbyar i halva Sverige, mitt i sportlovstrafiken alltså. Stora delar av Norrland kommer att drabbas av mycket hårt väder. Räddningstjänsten varnar för att folk inte ska ge sig ut i ovädret, det rapporterar P4 Västernorrland. Med anledning av klass 2-varning med befarat hårt väder i hela region Nord, med undantag för kustområdet i Norrbotten och Västerbotten, så har polisen ställt fjällräddningsorganisationen i beredskap. Och så sport och ett glädjande skidämne. För Stina Nilsson har tagit det där efterlängtade VM-guldet som hon saknat i medaljsamlingen. Nilsson fick ta emot medaljen på ceremonin i Sifeld under söndagskvällen. Tillsammans med Maja Dahlqvist så följde Nilsson upp silvret i den individuella sprinten med seger i lagsprinten alltså på söndagen. Efter att ha skadat sig tätt in på VM var Stina Nilssons medverkan i VM länge osäkert. Men nu har svenskan alltså tagit sitt efterlängtade guld. Och med det lämnar vi nyhetsrapporteringen från Expressen och beger oss tillbaks till Oscarsgala-sändningen med Ellen Pan. Ja,
välkommen tillbaka till denna sändning inför nattens Oscarsgala i Los Angeles. Och här i studion så gästas jag av vår filmrecensent Maria Brander och även Eva von Bahr och Love Larsson som är maskörer som jag har varit nominerade själva till Oscars två gånger till och med. Vi pratade ju lite innan här om vad det är som utmärker en bra maskering och så vidare. Jag tänkte fråga er, har ni själva några favoritfilmer när det gäller just smink och maskering som man kan gå hem och titta på? Men jag tycker att det var ganska så bra som vann i fjol. Vad heter den? Darkest Hour. Ja, det tycker jag var en ganska så bra maskering faktiskt. Vad är det som utmärker den då? Men det är lite att man också, att man köper det på något sätt. Mm. Att man liksom, att man tror på det. Att det ser realistiskt ut. Liksom. Precis. Mm. Jag tror att det är väl det. Alltså det är väl en som jag ändå skulle säga. Sen är jag ju väldigt förtjust i Benjamin Button. Mm. Det är en gammal film. Men det tycker jag också är fint. Mm. Och sen fanns det väl några... Det finns ju en massa gamla. Typ Salieri i Amadeus. Ja. För bra. Mm. F. Murray Abraham. Snygg. Ja. Man på. Mm. Max von Sydow, Exorcisten, också en ganska bra smickning. Maria, har du någon favorit? Ja, men jag gillar nog alla de här som ni räknar upp faktiskt, måste jag säga. Ja. Men det är ju någonting helt annat också som vi måste prata om, för jag är så nyfiken på det här. Ni har ju faktiskt varit med och röstat i år. Mm. På vilka filmer som ska vinna då. Alltså, berätta, hur går det här till? Vi sitter med i The Academy, eller i Oscarsakademin. Så att när de säger we want to thank the Academy så är det 8000 människor då som sitter med. Då är det oss de tackar. Ja, det är oss. Vi är två. och så sitter man med och så får man rösta. Man röstar i sin egen kategori i smink då. När det kommer till att rösta de nominerade så röstar man bara på bästa film och smink. Och när, sen så när det gäller att vinna så röstar man allt. Alla röstar på allt. Lite så. Precis. Sen finns ju, i och med att vi sitter i mask- och hårkategorin så sitter vi och har möten under hela året. Där man liksom plockar fram de här som ska, filmerna. Ja. Och ha möten vid olika tillfällen. Känner ni liksom det här trycket från de här kampanjerna? Ja. Hur verkar ni av det? Alltså man får från det att det står, alltså de skickar ju screeners så att du får ju alla filmer som har visat, eller de flesta, de som tycker att de ska vara med och tävla. Och de börjar, när börjar de komma? September. September så börjar det och sen kommer det mail, alltså hela nätterna igenom med alltså olika kampanjer och screenings och den filmen visas där och där kan man gå och se det och det och man kan gå på de och de festerna och alltså det är otroligt mycket kampanjande. Mm. Och sen när det börjar närma sig då är det liksom, då är man totalt bombarderad. Vi var ju faktiskt på en sån, vi var och såg BlacKkKlansman i Los Angeles och då berättade jag för både Jordan Peele och vad heter han? Regissören? Spike Lee. Spike Lee. Att de just hade blivit nominerade till en guldbagge. Ja, det var exakt samma dag som de hade annonserat guldbagge-nomineringarna. Och då sa Lovis, nej nu ska jag bara gå bort till Spike Lee och säga att han har blivit nominerad till en guldbagge. Mm. Han visste inte om det kanske. Han visste heller inte vad det var. Den 28, you will know if you want. Men den här röstningen då, var det svårt att bestämma sig där? Jag röstade med hjärtat. Mm. Alltså, då har man ju sett alla filmerna och jag kände bara att jag röstade med hjärtat. Så jag röstade med hjärtat. Men vi tar det ganska seriöst, för vi ser ju faktiskt alla filmer vi får. I princip. Det är vissa som man känner att det här inte. Nej. Men vi gör verkligen, vi bränner sig tre filmer per dag under den. Ja, det är så. Den. Så jag tycker ändå att man kan liksom stå för det man har röstat på. Ja. Mm.
Maria, jag tänkte vända mig till dig igen. Vi pratade ju tidigare i sändningen om svenskchanserna. Jag tänker för nytillkomna tittare, vilka är det som vi har chans att ta hem där? Ja, det beror väl lite på hur man räknar kanske, men de riktiga svenskchanserna, ska säga. Just det var lite halvchanser där. Ja, då har vi dels då bästa sminken, det som jag kallar det svenska sminkundret. Göran Lundström som är nominerad för Gräns, som då inte blev nominerad till bästa utländska, men fick en liten nickning där. Och sen har vi Ludvig Göransson för bästa musik till Black Panther, och han ligger väl ganska bra till. Mm. Men den kategorin som kanske kommer uppmärksammas mer, det är ju då förstås Glenn Close, som inte alls är svensk, men som är favorittippad för The Wife, som ju har otroligt många kopplingar till Sverige. Man kan nästan kalla den halvsvensk, tycker jag. Ja, men jag tycker det då. Att vi gör det idag. Kommer bli mer och mer svensk under kvällen och natten, känner jag. Men vad tror du om chanserna då för de här svenska nominerade? Jo, men lite som vi pratade om, smink känns ju kanske svårt ändå för Lilla Gräns, eftersom den, och kanske också framförallt eftersom den inte blev nominerad till bästa utländska, så är det kanske inte så många som hört talas om den. Ludvig Göransson tror jag faktiskt ligger väldigt bra till, speciellt nu. Han gick ju och vann Grammyn för bästa musik också med Black Panther, så det ökar säkert chanserna. Sen Glenn Close är ju helt klart favorittippad då för sin roll i The Wife av Björn Runge. Så, och det är väl på tiden, det är väl hennes, det är väl sjunde gången gilt, och hon har fortfarande ingen Oscar. Så. Tack så mycket, Maria, och jag kommer återkomma till er alla tre alldeles strax. Men först så ska jag vända mig till min kollega Thomas Kvarnkullen, som ju är på plats i LA vid Dolby Theater. Thomas, berätta om hur känslorna är där just nu. Ja, men stämningen börjar bli ganska det börjar bli ganska stämningsfullt runt Dolby Theater här. Det är fler och fler människor som tar sig hit, många som tar sig så nära avspärrningarna som möjligt för att kanske försöka få en glimt av alla de Hollywoodstjärnor som är på väg till röda mattan. Men det är ett stort säkerhetsarrangemang kring det här, så att det är förmodligen så att man inte kommer att kunna se särskilt mycket av stjärnornas entré. Många av de som jag har pratat med här, det är faktiskt inte så många som talar om de nominerade och om vilka favoriter de har i de olika kategorierna. Den stora snackisen som också har avhandlats i de amerikanska medierna inför årets Oscarsgala är istället själva programmet, själva ceremonin och hur den kommer att bli i år. Som jag berört flera gånger tidigare, så är det ju första gången på 30 år som man inte kommer att ha någon värd för galan, utan man kommer lösa det här på något annat sätt istället. Den här långa öppningsnumret som värden brukar ha ska istället ersättas med något annat spektakulärt, har man lovat från tv-kanalen som står bakom ceremonin. Och det är många som just undrar hur det kommer påverka Oscarsgalan att det inte är någon värd i år. Så att det är en av de stora snackisarna så här några timmar inför det att galan ska inledas här i Los Angeles. Ja, och det här som du berättar om med Kevin Hart och kontroversen där, det har ju dragit en del fokus från själva prisutdelningen. Men vilka fler snackisar har det varit i år? Ja, men det har handlat en del om hur man ska få upp intresset för Oscarsgalan igen. Förra året var tittarsiffrorna riktigt usla, vilket många har förklarat med att det är en ny tid vi lever i med många olika streamingtjänster och streamingtjänster som har kommit in på marknaden. Men det finns också, har varit en del andra kontroverser också. Man beslutade bland annat att en del av kategorierna inte skulle delas ut under själva sändningen, utan skulle delas ut under reklamavbrotten, vilket väckte en del protester som gjorde att man fick ta tillbaka detta. Man fick återgå till hur det har varit tidigare.
Så det har varit en del kontroverser inför årets Oscarsgala, men kanske framförallt uppmärksamhet då kring det faktum att årets Oscarsgala inte kommer att ha någon värd. Mm. Tack så mycket för den rapporten. Thomas Kvarnkullen, vår USA-korrespondent, alltså på plats i LA. Och med det ska jag återvända till mina kära gäster här i studion. Och jag tänkte att vi ska ta en viktig fråga. Vi har ju pratat en del om det redan, men av årets Oscarsfilmer, vilka får man inte missa och gå hem och titta på? Ja, Black Klansman tror jag. Nej, det är vi. Ja, vi är helt eniga om den. Alla håller med om den, ja. Alltså jag tycker The Favourite. Jag tyckte den växte lite. Jag tycker den växer också. Den var, först när man såg den så tyckte jag att den var lite annorlunda och lite sådär. Man bara, vad var det nu? Men sen tyckte jag man tänkte på den. Jag tycker det var bra. Men jag tycker Black Klansman, den blir också bättre ju fler gånger man ser den. Och den är så himla, alltså särskilt slutet tycker jag. Det är så, alltså, jag gråter. Du har hunnit se den flera gånger som alla andra filmer det var som du skulle kolla på. Jag tycker att den är perfekt som film. Mm. Den är liksom bra, den är spännande rolig. Och den är rolig. Mm. Det är liksom underhållande, men den är också väldigt allvarlig och tar upp en himla viktig grej. Liksom. Men den kommer nog inte vinna. Nej, men jag tycker den borde. Mm. Men är The Favourite väldigt bra också, tycker jag. Innan jag såg den så tänkte jag, åh, ett sånt här långsamt kostymdrama. Mm. Men den har ju en... Den är otroligt kvick. Mm. Det är som en kvick Barry Lyndon. Mm. Väldigt snygg och man blir väldigt förtjust i det där samspelet mellan de tre skådespelerskorna som är Oscars-nominerade hela bunten. Mm. Sen tänker jag, innan det är dags att avrunda, måste vi också hinna prata lite om musiken. Det känns ju som att musik har stått lite extra i fokus i år, eller? Ja, det blir väl så naturligt i och med att det är ju två filmer som har väldigt, åtminstone två filmer i alla fall, som har väldigt stark musik anknytning, Bohemian Rhapsody och A Star Is Born. Mm. Så det är väl kanske lite det som kan rädda livhanken då på den här Oscarskvällen, eftersom det då inte finns någon programledare, att det blir liksom automatiskt utrymme för stora musiknummer. Mm. Vi hade ju våra gäster här tidigare, Lina och Ri, de hade ju precis sett Lady Gaga där komma lite blasé, så tror ni att det är en självklarhet att de vinner priser ikväll för det här? A Star Is Born då alltså. Ja, musikmässigt så borde de väl göra det. De har ju en liten fin låt där som kanske kan bli någonting. Som vi har hört en hel del senaste tiden. Potential, känner du. Mm. Tror ni, vad tänker ni kring kvällens uppträdande och sådär, att man kan förvänta sig? Ja, de ska väl inleda med Queen, tror jag. Just det var bekräftat. Ja, någon sorts version av Queen och med Adam Lambert. Jag vet inte, jag antar väl att han ska fylla i för Freddie Mercury ungefär, men jag är inte helt hundra på detta. Mm. Ja, vi får se hur det blir ikväll helt enkelt. Och ja, med det så ska vi avrunda den här sändningen om Oscarsgalan i Expressen TV. Jag vill tacka Mascari, Eva von Bahr och Love Larsson för att ni var med, och även Maria Brander, vår filmrecensent. Ja, allt om kvällens gala får ni vidare på expressen.se löpande under kvällen och imorgon. Så missa inte det. Tack för att ni har tittat. Se highlights från alla lopp under VM i Sportexpressen TV och på sportexpressen.se. Succén fortsätter. Ja, men det skulle du kunna säga. Jag har haft väldigt mycket motgång här och nu måste vi vända på det. Så missa inga av de magiska ögonblicken under VM. Vi sänder live varje dag.